Hallå! Välkomna tillbaka till mig, GTA Online. Idag hänger jag i vår lägenhet och det är Halloween DLC som precis kommit ut idag. Den kom ut idag, vad det är för datum idag, jag vet inte. Alltså den här DLC, det är så här, vi fick reda, alla fick reda på den när vad heter den kom, när Lowrider DLC kom. Då, så här, den här DLC var ju med i koden för Lowrider DLC. De behövde bara klicka på lite knappar så att den skulle aktiveras liksom. Kolla på den stämmen. Så att alla visste redan vad som skulle komma. Det är lite tråkigt måste jag säga. Jag läste inte så jättemycket om det. Jag kollade vissa saker nu idag när den väl släpptes. Men den är i alla fall här, Halloween DLC. Det finns massa nytt, bland annat det som den här stämmen håller på med. Han ballar ur alltså. Han totalt ballar ur. Och sen den där är inte ny. Det finns nya typ såhär masker. Det finns två nya bilar. En ascool likbil och sen en jäkla Hot Rod Roosevelt. Alltså den är så häftig. Ni vet den här bilen som kom i, vad heter det? Vad gjorde han? Jocken är död. Nej. Vad hände där? Vad dock? Ring ambulansen. Ring ambulans. Okej. Han kanske vill ha en till invite med han Filip bara va. Här fick han en invite till lägenheten. Jäkla stackare, bara föll ihop. Den där fruktshaken blev hans sista shake han någonsin drack. Men i alla fall kom det två nya bilar. En så här Hot Rod som är Roosevelt Hot Rodden. Och sen en likbil med typ så här cool så här Frankenstein liknande snubbe i bakgrunden. Så det ser asnice ut. Så vi ska kolla in dem. Vi ska kolla in, det finns typ så här 14 000 nya masker. Och så finns det typ så här nya facepaint, den här snubben. Han är någon sån här Death Skull facepaint grej som har på sig. Han ska skita sig ut i alla fall. Så jag tänkte att vi skulle klä ut oss i lite så här Halloween-anda. Och sen, det såg ut som den här snubben också dock. Och sen så ska vi köpa de nya bilarna och kolla in allt nytt. Det finns också såna här nya som ni såg den innan. Han heter Freakout, den här. Så det var jättekonstig. Se den där lilla frosten på slutet. Kolla på den här. Alltså den är skitskum. Den är jättekonstig. Wow, kolla på mina kläder. Alltså den är jättekonstig verkligen. Vilka mer finns? Det finns, jag tror det är typ Thumbonears eller något sånt. Här. Alltså den, kolla på efter den här. Kolla på vad är det här? Alltså jag har knäppt det här spelet. Vi ska hoppa in i passive mode innan vi hoppar ut här. Det vi ska göra först är att vi ska till garaget och köpa en vi ska sälja en bil. Jag tänker att vi ska sälja Bugatten alltså. Vi har inte så mycket pengar. Den här, alltså det som är värst med det här var att Lowrider DLC var typ en vecka sedan den kom, okej? Okay? En vecka sedan. Jag hade typ så 10 miljoner då. Tre dagar senare nere på typ 1,5 miljoner. Man bara såhär, hopp. Vi tar och säljer Bugatti. Det var någon som skrev det också att ni vill ha såhär garage tour. Alltså kanske, det skulle du kunna göra ifall tillräckligt många vill det så. Nu fick han hoppa in i bilen, den andra snubben. Jag önskar att du kunde ta någon av de här bilarna här borta, men det kan du tyvärr inte. Men ifall du vill se det så lämna en kommentar under. Det finns ju, här är det nya bilar, kolla på. Det finns i alla fall fyra stycken garage som jag har nu. Så att jag är inte alla fulla. Det nya lowrider garaget är inte fullt än. Det är bara, jag tror vi har köpt fyra. Åh, kolla så lyssna på att sluta. Ja, så häftigt. Men jag tror vi har fyra bilar i det garaget. Om inte vi har, eller vi har fem bilar i lowrider garaget. Vi gör man igen också. Så att det börjar bli lite fullt där och sen har jag alla andra garage som är fulla. Så att det skulle kunna gå, vi skulle kunna göra fyra stycken garage doors. Det är rätt många videos det. Men det vi ska börja göra att sälja den här Bugatti. Alltså den är nice, jag gillar. Jag har haft den så här fjärde gången jag hade. Första gången jag hade den här snubben, Zippo Raider. Alltså han är hemsk. Alltså seriöst, han är helt bäng i huvudet. Jag är ledsen att säga det, det är inte många personer i den här världen som är bäng i huvudet. Men han är det. Vi stod utanför, jag hade så här bounty på mig, så jag gick ut och så här lät en av mina crewmedlemmar skjuta mig. Jag bara såhär, okej, okay, nice. Och sen, nu ska vi ta cellerna, jag vet inte varför jag spelar den. 700 000, det funkar. Så att jag låter en av crewmedlemmarna ta bounty liksom. Och sen så springer jag iväg och ska hämta en ny bil. Så kommer en så här snubbe och bara skjuter dem rätt in i det. Jag bara, men vilken jäkla clown liksom, vad tråkigt. Så jag bara tar och dödar honom. Och det visar sig att snubben är sämst i världen. Så jag dödar honom typ så här 8 gånger på raken. Det var så jäkla sorgligt. Och han blir så här jättearg och tjurig. Och så här och bara börjar typ så här sätta bounty på mig och ringa mercenaries. Och så här, och kom igen liksom. Vi kanske borde fråga om skjuts. Ska vi hoppa i den här snubbens bil? Vi ska köpa den nya bilen by the way. Så han blir så jättetjurig och sen så bara, åh, L22, du droppar pengar. Jag bara såhär, ser ut som en fuskare eller? Han är så helt borta. Och sen så jag bara såhär, först och främst så, nej jag orkar, vem bryr sig, han är i alla fall knäppt. Det är det jag ville säga, han var inte så rolig. Det är därför vi är passive mode också, så inte han ska skjuta oss. Okej, vilken hemsida kan ha, är det San Andreas? Här är den, kolla hur cool den är. 550 000, vi har råd.
Kolla här. Åh, jag gillar den här. Den här var ju avsnitt med lila och rosa. Så det var snyggt. Den här var också cool. Är det någon som har nya bilen? Den här bilen låter annorlunda. Ja, det är det. Är det Filip? Jag hoppar in i den här istället. Kolla vad cool den är, ifall den kan bli. Kolla på den. Alltså den ser avsnygg ut så här när det bara är lila och lite rosa på med dödskallen. Alltså hur cool är inte den här bilen? Hur cool är inte den här bilen? Hur många platser är det? 4 eller 6? Vanliga Roosevelt har ju 6, men jag hoppas jag uttalar rätt. Det kanske är Roosevelt, jag är inte helt säker. Jag tror det är Roosevelt faktiskt. Alltså den här är ju ashäftig, förutom att man vill inte bli skjuten bakifrån när man kör en sån här bil. Alltså tänk oss att göra en drive-by. Åh, det är 4 platser, eller? Är det fler? I alla fall 4. Alltså men tänk att köra runt i gatan med en sån här, så man blir så här, hela bakluckan är helt öppen. Alltså vem som helst ska vara så här gratis kill. Kolla, det är en pumpamask på sig. Kolla på alla. Jag är ashäftig. Det är en pumpamask. Vad coolt. Gud vad häftigt, alltså den här bilen, den är asnice. Köpte vi en sån nu? Jag tror inte vi gjorde det. Vi går in här och köper en. Det är San Andreas. Eller så vi börjar med att köpa den här Lurker, eller Lurcher. Jag vet inte, vi börjar med hotrodden. Den här var riktigt cool. Så vi tar den i. Alltså jag gillar det lila rosa schemat för att vara ärlig. Vi skulle kunna köra en till sån eldbil, vi har ju redan en eldbil, så vi skulle kunna köra en till, men vi kör på lila rosa, jag gillar det. Vi tar och köper den, så ber vi den skissas till Integrity Way. Sådär. Grymt. You're Frankenstrange. Frankenstrange. Alltså stackars amerikaner som ser det ät, de bara såhär, vad är jävla fri den här bokstaven? Jag har ingen aning alls. Den nya tutan som man har också är riktigt cool. Den här bilen, kolla hur fet den är. Den jävla pumpa också. Hur coolt är inte det, den pumpa. Det som är nice också med DLC, den är tillgänglig till 16 november. Så att ni har gott om tid på att köpa alla de här sakerna, ifall ni inte har råd så hinner ni samla ihop nog med pengar tills dess. Lättaste sättet är nog bara att köra content missions, och det roligaste sättet också, ifall ni inte vill grinda något tweet-tråkigt, så kör content missions bara. Vad är det för event by the way? Jaha, longest jump, ah, nej vi klarar oss utan den. Men så att ni har i alla fall ett par dagar på er. Och sen ifall ni köper den här bilen nu, den kommer ju vara kvar i garage för evigt liksom. Samma sak ifall ni köper de Halloween-maskerna, så kommer de också vara kvar för evigt. Så se till att köpa varenda mask ni har råd med. Alltså helt seriöst, det är det bästa tipset jag kan ge er. För ni kommer aldrig kunna få tag på dem igen ifall det inte är en Halloween-DLC nästa år. Och det är inte säkert liksom. Som, vad heter den, Valentine's Day-DLC. Den kom bara en gång, den har inte kommit sen dess liksom. Så att, passa på nu, det är allt jag säger. Jag ångrar att jag inte har köpt en Roosevelt förut. Eller jag hade den, men jag sålde den. För jag tänkte inte så långt, vilket var klantigt. Men vi tar och väntar på att, aj, den här gjorde jätteont, klarar sig bilen eller? Ja, det gjorde. Vi tar och väntar på att vår, vi kan hoppa till pass mode förresten. På att vår bil blir levererad. Sen så kan vi gå och pimpa den. Vi har 600 000 att modifiera den för, så att vi borde komma en bit. Vi kanske chillar lite med så här motoruppgradering och sånt tills jag har hunnit tjäna ihop mer pengar. Vi får se hur vi gör med det, men borde inte ta så lång tid innan den blir levererad till vårt garage. Alltså kolla snubbarna där bak, vad håller de på med? De bara sitter där och partar loss och så blev vår bil levererad. Ska vi ta och ringa en Hydro eller någonting då så vi kan komma lite snabbt? Pegasus. Det är så nice nu med de nya fordonsspans och allt, att det är så mycket lättare att komma överallt. Vi skulle kunna ta en Valkyrie alltså. Vi kan göra det så att de kan, då kan de ta den efter jag går och pimpar bilen. Kan de åka ut och skjuta lite folk på sugna på det. Hoppas han kör till waypointen, det verkar så. Vem är det som är vår förare? Det är Filip Dittmer va? Alltså han är skitläskig! Han är jäkla, han är jättebra joker! Vi måste pimpa ut oss så att det också ser ut som en joker. Vart är helikopeten? Där är helikopeten! Han kanske inte ser den, eller? Om han tittar runt så ser han den. Den är precis höger, vi kan springa! Tack för skjutsen! Ja, vi skriver sen, jag vill komma efter helikopter först. För jag måste köra den, jag hade tänkt att hoppa till. Snälla, låt mig köra. Jag vill så gärna köra. Ah, nice. Nej, vad gör jag? Varför hoppar jag på där? Varför kan jag inte hoppa in i förarsätet? No. Ska vi rycka ut honom? Är vi så hemska? Nej, han kan köra. Det är kul att köra en helikopp. Jaha, det finns ingen plats för mig nu. Eller? Det finns ingen plats för mig. Jag tar den här bilen då. Jag hoppas de kan öppna den. Vad heter den? Den heter Osiris. Ah. Nice, då tar vi den här så sticker vi dit istället. Vi kan ta flygplanet lika gärna. Där borta är en annan helikopter. Han är inte med i crew också. Vi hoppar in här i det här planet.
Alltså lite konstigt, jag hade tänkt att vi kunde flyga flygplanet, men sen så blev det inte så. Och sen så hoppade jag in och flyga flygplanet, så hoppade vi in baksätet eller någonting. Det var lite knas alltså. Okej. Okay. Vad hände där? Alltså GTA Online har en lite märklig dag. Var är den här snubben här? Var inte han inne i planet innan? Ah, hepp. Okej. Okay. Ja. Det funkar. Okej, okay, jag vet inte vad som är det där alltså. Kan vi ta och lyfta? Let's do it. Då tar vi och drar till Integrity Way. Ja, men det är perfekt. En jättestor landningsbana där som vi kan landa på. Vi tar och kör på det. Det blir perfekt. Och så hämtar vi ut vår ascoola nya bil alltså. Så länge vi har tur med trafiken så borde det gå helt okej. Okay. Ni ser den här lila tratten. Var den där ska föreställa. Det är vart vi bor. Det är vårt lowrider garage som ligger. Jag bara tar och landar den här tjockisen här. Ser helt okej ut med trafiken. Kanske får dodga lite. Snälla. Tackar. Skulle jag kunna ta någon bil här förresten? Kan vi bara fick parkera det här planet här och ta något fordon. Kan vi ta den här Albinin? Upps! Jag råkar köra över den. Det är ingen fara. Det funkar. Han kan ta planet ifall han vill. Alltså jag ska ha den här. Hello kompis. Hur är läget? Alltså GTA mår inte bra idag. Jag boxade ut honom innan jag satt i sig för och sa att jag inte var som en. Han bara puffade ut. Jag boxade i luften eller vad som hände. Okej, så att... Ja, där sprang han. Där sprang han som i GTA. Jag bara springer på vägen. Inget konstigt alls. Det är liksom en vanlig dag i GTA eller vadå. Jäkla skumt det här spelet. Jäkla skumt. Okej, det kommer se lite konstigt ut nu när vi säger fyra stycken och fem stycken lowriders. Och sen sån här random, typ så här gammal hotrod. Det funkar, vi får lösa det på något sätt. Jag hoppas alla bilar här också så att inte någon är hos mekaniken eller hos Mors. Jo, alla här, vad trevligt. Kolla, här är den. Alltså jag tycker den är skitsnygg så här bara utan någonting. Alltså som det ser ut nu. Nej, kom man in eller? Där vi kan invite apartment. Alltså jag tycker helt seriöst den ser assnygg ut. Jag vill typ inte modda om den. Alltså jag vill bara typ sätta på armen på den här och bara så här kör på. Så tacka och buga. Här har vi svamp på bilen. Alltså jag älskar den. Så jag svamp på bara så här. Det blir bra. Det blir bra, kolla på den. Vi kanske gör om det, något annat. Vi får se. Det är trevligt att det finns fyra platser i alla fall. Det vore nice med sex platser ifall typ så här två stycken skulle säga kunna... Kolla, de skulle kunna stå på stången där bak som ett brandmän gör. Hur häftigt vore inte det? Hello! Lyssna på tutan. Vilken hemskt tuta. Åh, det är någon som kör planet. Jag hoppas han lyckas lyfta Filip. Kom igen Filip, you can do it! Jag hoppas jag inte får läsa om det är död i chatten. Han kör mot vänster. Jag tror han klarar sig. Kolla, han lyfte! Nice! Och så blev jag dödad. Jaha, här sitter man och skriver liksom. Och så blir man skjuten i huvudet. Vart stod jag någonstans? Han stod där nere. Hello kompis, vart är du någonstans? Ska vi betala tillbaka tjänsten? Är någon som ser honom eller? Jag tror det kan vara så att han dog och nu så är han för långt borta eller någonting. Kan alla köra bilen så skulle någon kunna komma hit. Vehicle access everyone. Okej, okay. Jag vet inte, det är ingen som sitter här nu, tror jag inte. Filip, vad händer med ditt flygplan? Var inte han som körde flygplanet för någon sekund sen? Jag tror det var så, jag vet inte vad som hände med snubben dock. We have moved your vehicle back into storage. Är alla med i bilen? Fyra pers, okej, okay. Let's go. Åh, nej, sorry Filip. Jag är ledsen. Nej, jag blev överkörd två gånger, stackaren. Det var hemskt. Det var synd om honom. Okej, jag hoppas att man pimpar den här hos hos vanliga Los Santos. Jag tror inte det här är en... Det är en sports classic, ser du. Inte kanske en lowrider, eller? Alltså, det skulle kunna vara en lowrider. Kör vi på något där? Jag kollade på menyn här. Alltså, det här kanske är en lowrider. Jag vet inte. Vi testar, vi drar till LSE fram och testar pimpen här. Jag tror det kan vara så att det är en sån här bil. What? Vad är det jag tittar på här? Vad är det här vi ser? Vad är grejen med så här 14 stycken röda turismos? Och varför var de skitfula med en sån här random så här classic röd på sidan och inte bara full wine red? Okej, nu vinner modshoppen. Det verkar som allt finns här eller? Ja, jag vet inte. Ja, den är så jäkla snygg alltså. Den är så snygg. Jag vill inte göra något annat. Den är bra nog typ. Hood. Kolla här. Alltså jag tycker standard är snyggast. Jag tycker det här blir för mycket liksom. Jag tycker det här är ascoolt bara med de här
de här rören. Jag tycker inte det är så nice med blåsar, så vi skippar det. Jag gillar blåsardelen, det som är under till liksom. Det blir så biffigt, men tuta, vi måste kolla på musical. Finns det Halloween annanstans? Loop. Här. Jag gillar den. Jag gillar den, den är trevlig. Alltså den var ju asgrym. Och den här. Jag ska köpa den. Grymt, okej. Okay. Interior ornaments. Här, de här, de har funnits sedan förut, eller? Jag tror de här, jo, de här hade funnits. Den här finns. Den här är ni. Grim Reaper, det var häftig. Den är ju ascool. Kolla på den här. Häftig. Häftig, ser ut som såhär Tim Burton corpse fight. De här, åh, oh, kolla på den här, den är väl läskig han var. Den är skitläskig. Ew, den var bara äcklig. Den var inte så läskig, den var så snuskig. Den där var creepy. Alltså den här var jätteläskig. Alltså typ såhär, jag vill inte sitta på den. Åh, oh, det blir bara, åh, oh, kolla, Frankenstein. Vi måste ha en sån här Frankenstein-gubbe på Frankenstein-bilen. Det är så det ska vara. Vi sätter en sån här gubbe på Frankenstein-bilen sen. Okej, okay, det blir perfekt. Och Black Mummy. Åh, kolla här! Åh, kolla på varulvet! Nej, vad cool är det? Oh, den här är Black and White. Vi kör på den här gubben för vår bil. Han passar bilen, tycker jag. Så man kunde inte göra så jättemycket med... Vill du ha neonlampor? Jag vet inte varför jag satte på scen och lampor. Passar inte den bilen överhuvudtaget. Ja, vi kör på. Säger jag som så här värsta lila liveryn och allting på så här, någonting som inte passar den bilen, så är det det. Men jag gillade vår lilla vampyrgubba, så han var cool. Jag tycker den här liveryn är snygg alltså. Den är säkert jättesnygg, typ så här svart och sen ett par vita, eller ett par röda fälgar med white wall på. Hot rod fälgar, alltså det var riktigt coolt. Åh, den här var nice. Tänk er den här fast med vit bil, vit och lila. Vore inte det ascoolt, eller? Jag är helt ute och cyklar. Alltså tänk er den här då. Vi ska kolla ifall det är snyggt. Med ett stycke vit bil. Ah, det här var lite snyggt, jag gillar det. Jag tycker det här var coolt alltså, eller vadå? Var inte det? Det var lite coolt. Det var inte så coolt att jag vill köra på det, men lite coolt var det. Eller? Jag tycker det. Det är väl typ Midnight Purple vi har på nu. Nej, det är någon annan purple. Det är inte Midnight Purple. Vi sätter... Eller jo, det kanske är visst Midnight Purple vi har på. Jag tror det är det. Det lättaste sättet att kolla för vi tar secondary color. Okej. Jag tror det är dags att byta lobby, hörni. Så vi tar upp en ny lobby. Det där var lite så här hackervarning på det där. Vad tråkigt att jag moddade bilen. Det gick skitbra. Men jag vet inte, alltså antingen kör vi på vit och lila. Det är rätt nice, jag gillar det. Eller så kör vi på vanlig lila typ. Och det där typ orange, gula, rosa. Det var rätt snyggt. Jag tyckte faktiskt det var coolt. Jag vill inte köpa flammorna. Vi har redan en eldbil alltså, så att vi kanske skippar det. Men vi hoppar in i lobby. Hoppas att vi klarar oss från hackers den här gången. Alltså den här lobbyn. Förra vi var inne i. Först den snubben som dödade oss och sen ber om pengar. Alltså geni. Och sen den andra snubben som spanade 14 stycken T20s. Alltså jag fattar inte varför inte hela bilen var vinröd. Varför skulle så här halva sidopartiet var någon så här jätteful knall neonröd. Alltså det blev jättekonstigt och skitfullt. Jag kom in i samma lobby nu, för jag såg killfeeden där från lobbyn var inne i. Nej, det här är en ny lobby. Nice. Your personal vehicle has been destroyed. Uppskattas alltså. Det uppskattas, det är kul. Vi måste klä ut oss som en Halloween pumpagubbe eller någonting. Så får vi betala? Alltså det där är fett oskönt. Vi blir uttagna ur modshoppen av en fuskare. Vi får vår bil sprängda av en fuskare. Och vi får betala. Och det där är också en fuskare. Så att vi tar och byter lobby igen. För man kan inte ha en sån här muskelknutte. Alltså det här spelet, jag kanske borde gå över till Xbox One igen. Helt seriöst, jag klarar mig att fuska på PC. Det är inte ens kul liksom. Fick vi själva betala så här 7000 för bilen? Alltså vad är det för skit? Jag borde mejla Rockstar och bara säga, hallå, jag vill ha tillbaka mina 7000. Jag undrar om de skulle bry sig det minsta. Alltså helt seriöst, de skulle säkert inte ens orka öppna brevet. Men det vore fett kul att se den där You have been rewarded 7000 loggan. Alltså jag skulle bli så glad ifall det hände. Vi får se, jag kanske tar mig tid och skickar en liten brev till dem eller ringer dem, jag vet inte. Vi hoppas att komma in i lobby nu som inte har fuskat och det gick rätt snabbt. Ser vi några fuskare här då? Ja, det gör vi, för det är samma lobby vi var inne i innan. Vad sägs om att vi tar och hoppar in i lite invite only session? Jag tror det blir bäst så. Vi kom in i lobby med Peach eller vad vem som fuskade. Det här spelet alltså, ibland orkar man inte.
Okej, okay, då är det typ så här take 2. Alltså, eller är det take 4 egentligen? För vi kom in i samma lobby innan och fuskar överallt alltså. Men jag vet inte, alltså jag tycker... Nu har vi flammorna på. Vi kanske... Ups, oh, den där bilen... Den är väldigt tung den här bilen att köra alltså. Den är väldigt tung, men jag gillar den ändå. Men jag funderar alltså... Kanske jag ska köra standard. Kolla, den dubbla bakdäck. Har ni sett det förresten? Jag tänkte inte ens på det. Eller det är bara jättetjockigt. Det ser ut här. Får man kolla härifrån? Det där ser ut som fyra däck när vi som visar att truckar har. Kanske är fyra däck fast med typ såhär gemensam. Det är ju två däck här bak. Men det ser ut som det är dubbla däck alltså. Men jag vet inte vad vi ska göra med den här bilen. Det jag vill att den ska se ut. Alltså här har vi olika dekaler man kan ha på. Jag tycker det här är skitsnyggt alltså. Men det är ju standard. Man får ju den levererad alltså. Det kanske inte är så kul. Jag vet inte vad man ska köra. Vi kommer säkert göra om den alltså. Men jag gillar det här. Vi kör på det. Det kostade 50 000 här, helt i onödan eller vad som kostade. Och så respray. Så vi bara ta typ så här. Alltså vit var... Ja, det var inte jättenice för att vara helt ärlig. Vi kanske kör vidare på lila. Jag tycker om lila. Hur ser typ så här metal ut? Alltså det var inte helt tokigt, men vi kör vidare på lila. Och sen suspension. Vi sänker den lite och hoppas att det blir lite lättare att köra klaset då. Turbo sätter vi på. Wheels. Nu ska vi kolla lowrider. Vad finns det för fina här? Jag tänker att vad ska vi ha? Vi har typ så här white walls på. Kanske inte. Vi kollar vad som finns i muskelkategorin då. Det är trots allt en sports classics slash muskelbil där. Alltså jag vet inte, de här fälgarna känns lite tråkiga då. De här skulle kunna funka. Kolla hur stora de här fälgarna är förresten. De är gigantiska, alltså helt sjukt. Så kör vi typ så här. Black steel funkar. Lite mörkare men fortfarande inte helt helt superljusa. Tire smoke. Finns det några nya så här orange pumpa tire smoke eller någonting? Det verkar inte finnas det. Windows, kan vi kan tona dem lite. Vi kan tona dem lite. Alltså jag känner att jag inte gör någonting med den här bilen. Men jag typ tycker den är skitsnygg nu. Alltså jag vet inte vad man skulle. Alltså den är ju stock. Jag har inte gjort ett piss mer. Men jag tycker den är så jäkla snygg alltså. Jag tycker den är skitsnygg såhär standard. Helt seriöst. Den är typ bra nog alltså. Så att jag vet inte. Jag känner att det typ klarar sig utan att pimpa om den. Interior, vi har redan på vår ornament. Alltså jag tror vi har den. Det känns jättetråkigt att den är klar men... Kolla hur fin den är inuti. Men alltså den är snygg med lila. Jag tycker lila passar bilen. Jag tycker det är skitsnygg. Vi kanske gör om den senare till något annat. För det, alltså följande måste vi dock göra något åt. Den är inte jättenice. Alltså lyssna den låter något helt galet. Men jag vet inte. Alltså jag tycker den är perfekt. Det är lite tråkigt om inte kan... Eller kan man följa upp taket? Vi testar. Vehicle doors. Där hjälpte inte så mycket. Man kan öppna alla fyra dörrar i alla fall. Det finns inget så här front eller bak eller något man kan öppna. Vehicle remote functions. Jag tror inte man kan göra så mycket. Alltså den här känns så bra som den är. Alltså den... Jag vet inte hur många gånger man kommer köra den efter DLC:n väl är slut. Alltså vem kommer köra den här typ såhär maj nästa år? Nej, inte helt säker. Antagligen fuskar. Men förutom dem så vet jag inte vilka som kommer köra den alltså. Jag är inte helt säker, jag tycker det är fett cool. Jag tycker det är fett cool, men den känns mer som en samlarbil än en åker runt i bil. Alltså det känns mer som att typ så här kommer åka runt och så här visa den här för sina vänner. Bara, kolla vad cool jag är som en sån här bil liksom, senare. Än faktiskt köra runt med den här typ använda en race och sånt. Den kanske är jättesnabb, alltså den känns ju helt okej snabb. Axet är ju riktigt bra. Då är den inte fullmoddad eller någonting liksom. Så att jag tror den andra kostade Lurcher kostar 500 000 och sånt. Så det känns inte så jättefarligt dyrt. Jag tror det skulle... Det är väl helt okej. Det är helt okej pris. Vi har nu säkert råd med den. Vi kan kolla om jag kan sälja någon bil eller köra någon så här time trial eller någonting. Aj, jag hann inte. Jag tror det skulle hinna. Men vi måste pimpa om vår gubbe till pumpagubbe nästa avsnitt. Vi ska köpa flashlight också. Det kommer en flashlight. Så det blir nice. Jag ser nästa Halloween DLC. Än så länge. Jag gillar. Det är mycket nytt och det är alltid gratis. Alltså det man får tänka på. Det är så här surprise. Hade inte moddarna avslöjat allting innan och folk som kollar i källkoden, då hade inte vi fått reda på det och då hade det varit en jäkligt bra överraskning. Men det där vi får kolla på svängningen. Det är jäkla fin. Det är riktigt nice. I alla fall, faktiskt allt för avsnittet av GTA Online. Glöm att trycka på like-knappen så syns vi nästa avsnitt av Halloween DLC.